Ursäkta mig. Ja, men varmt välkomna vill jag också säga. Förstås, vi har kört det här nu i tredje dagen idag. Det har varit ganska risigt väder, så det är otroligt härligt. Det är sommar nu igen, helt enkelt. Vi låtsas det. Det ska bli ännu soligare vart efter dagen fortskrider. Nåväl, Christer Sturmark heter jag, vd för Fritanke förlag alltså. Vi har ju precis utkommit med den här fantastiska boken Sekten, ett reportage om Knutby, Philadelphia, skriven av Anna Lindman. Ni känner alla till Anna. Hon har ju jobbat med livsåskådningsfrågor, religion och livsåskådningsfrågor inom SVT i hur länge? 20 år? 20 år. Det första programmet jag minns, det var det här Existens. Hette det så? Det var ju för att du var med hela tiden. Well, därför minns jag det, då har du rätt. Men du har gjort rätt mycket mer sedan dess, onekligen. Och ganska mycket om Knutby också, dokumentär, Uppdrag granskning. Jag kommer aldrig glömma när du jagade Ulf Ekman, det var ju ett annat program, men det var också rätt roligt. Och konfronterade honom med ett antal saker. Det var skavigt. Det kan man säga. Det var första gången jag blev kallad för lilla gumman och blev klappad på huvudet i tv. Det var härligt. Ja. Nåväl. Nu har du skrivit den här boken om Knutby, och det som vi som förlag verkligen uppskattar med den här boken och som gjorde att vi väldigt gärna vill göra den med dig, det är ju att du inte gör det här till sensationsjournalistik, utan att det är ett reportage om de vanliga, verkliga människorna i den här församlingen. Du har träffat i stort sett alla, du har talat med dem på djupet och du skildrar de psykologiska mekanismerna som leder fram till att det här kan hända överhuvudtaget. Och dessutom relaterar det till mer allmänmänskliga, dysfunktionella relationer som vi alla kan råka ut för i livet. I kärleksrelationer eller i arbets, på jobbet eller vad det nu kan vara. Det gör det här till en väldigt spännande bok. Och för att prata om den med dig så har vi alltså också bjudit in Joel Halldorf. Som ju är kulturskribent och författare också, precis som Martina sa, men som ju också har sina rötter i Pingstkyrkan, eller hur Joel? Du är uppvuxen precis i Pingstkyrkan, du hör till Pingstkyrkan i någon mening? Ja, precis. Ja. Och Knutby var ju en del av Pingströrelsen. Ja, precis. Ja, precis. Mm. Och det vill jag också att vi pratar lite grann om, hur Pingströrelsen i övrigt förhåller sig i Knutby. Men först Anna, börja med att berätta, varför skrev du den här boken? Vad ville du med detta? Jag har ju då gjort en hel del om Knutby, Philadelphia, och vi har väl alla hört väldigt mycket om Knutby, Philadelphia. Och där på något sätt kan man ju hamna i att är vi inte klara med den här församlingen snart? Har vi inte läst och hört allt? Men jag var inte klar själv, därför att det finns saker kring den här församlingen och dess medlemmar som jag känner är jätteviktigt att vi förstår. Det är väldigt ovanligt när det gäller just det vi kallar för sekter, att vi får en chans till inblick, att vi kan få titta på det så här noga som det går att göra med Knutby. Och det handlar ju om att medlemmarna där har valt och har haft förmågan efteråt, väldigt många av dem, att transparent berätta om hur det var att vara där, vad som hände med dem, vilka processer som gjorde att de kunde bli Knutby-medlemmar och vara en del av den destruktivitet som blev Knutby Philadelphia. Och det där är ju liksom ett otroligt unikt material. Till och med pastorerna, inte alla men flera, vågar berätta vad de gjorde och vilket ansvar de har för händelseutvecklingen. Och det är en otrolig sak liksom, att vi kan få prata med dem och höra deras version. Så jag kände att det också fanns plats för en bok där man ju kan fördjupa mycket, mycket mer än vad man kan göra i tv. Mm. Där man liksom på ett mycket tydligare sätt kan landa i resonemangen kring vad som kan hända mellan oss människor när vi skapar en grupp på det här sättet. Joel? Ja, men jag tror att när tv-dokumentären kom för något år sedan så var det liksom, det hade slagit ner många bomber eller Knutby, och här kände jag utifrån det jag såg i media och pratade med vänner och så, det var så här, wow, de är så vanliga, de är så normala, de är liksom, de är inte bara normala, de framstår som lite bättre än normala, lite mer eftertänksamma, lite mer resonerande, lite mer reflekterande. Och det är ju verkligen, man märker, det finns ju olika sätt att närma sig Knutby, tänker jag. Man kan närma sig så här, det är liksom snaskiga brottet och vem gjorde vad och allt det där, men
för dig känns som att det verkligen har varit människorna som har varit din stora passion. Det kommer fram i serien och det kommer fram ännu mer fördjupat här, där du liksom verkligen följer och fördjupar människan. Var det här en överraskning för dig, den här liksom normaliteten i det? Eller hur har du förhållit dig till den under arbetet? Jag förstod ganska snart att jag hade en massa fördomar, precis som oss alla, tänker jag. Att man har en bild av vilka människor som kan fastna i den här typen av sekter, grupper eller relationer. Det är svaga människor, det är sökande människor, det är lite flummiga människor, det är människor som kanske letar auktoriteter överallt. Jag visste lite mer än så, eftersom jag har jobbat som religionsjournalist i väldigt många år. Men det satt ändå i mig, den föreställningen. Så när jag fick möta dem, inte bara en gång, utan två gånger och tre gånger under väldigt många timmar, så förändrades min bild liksom på riktigt, inte bara på pappret. Och det är en ganska skrämmande resa. För att om det är så att människorna som är med om detta, som gör detta mot varandra, skulle kunna vara du och jag, då är det så otroligt mycket mer skrämmande med Knutby Philadelphia än vad vi kanske kände från början när vi hörde om det på tv och i tidningar och allting. Att hur spektakulärt och absurt på många sätt som det verkade vara där, så hade det inte med oss att göra. Det var liksom några andra, en annan typ av människor som höll på med det där. Mm. Och det rörde inte oss. Men om det är så att det rör oss, att de är som oss, då måste vi faktiskt lära oss vad som hände dem. Och är inte det här en förändring? För jag har tänkt mycket på detta, att vi har en sån otrolig fascination för sekter i Sverige. Kanske är det något allmänmänskligt att säga, vad händer? Den aparta gruppen tilldrar sig alltid ett stort intresse. Så. Men, och då kan det finnas ett moment av sådär, ja, titta vad konstiga de är, och det blir ett sätt att bekräfta sin egen normalitet. Titta vad konstiga Solvik är. Titta vad konstiga den här, jag vet inte om ni hört Lars Berges Medicinmannen podd, vad konstiga de är. Mm. Vad konstiga Knutby är. Och så. Men du vänder verkligen på det och säger så här, så konstiga är de inte. De är mycket mer lika oss än vad vi tror. Och det blir liksom en annan berättelse än den vanliga berättelsen om sekten, tänker jag. Är det så, har du varit medveten, eller är det bara din fascination som har dragit dig dit? Ja, men framförallt så finns det ju då ett väldigt, det blir en shoutout liksom till alla. Att det här måste vi ju fatta, för så här kan vi inte hålla på. Ja, just det. Och när man då börjar jämföra och studera andra grupper och sekter, så ser man ju väldigt snabbt att det är oerhört likt. Ja. Det Åsa Waldau gjorde mot medlemmarna i Knutby Philadelphia, det är fruktansvärt likt hur andra medlemmar över vår planet har betett sig. Och de flesta av de grupperna som vi har kunnat se dokumentärer om och läsa om och så, de har ju utplånats, de har försvunnit, de människorna är brutna. Men Knutby Philadelphia finns liksom fortfarande kvar för oss att prata om, därför att de som bär vittnesbörden vill prata med oss. Mm. Och det ska vi vara otroligt tacksamma för att om vi lyssnar där, så finns det väldigt mycket som vi måste lära oss. Mm. Men Anna, du driver ju väldigt tydligt tesen att i stort sett vem som helst skulle kunna hamna i en sekt. Men du säger samtidigt att det inte är så att vem som helst skulle kunna hamna i vilken sekt som helst. Det. Och det tycker jag är en viktig poäng. Du säger att det är många människor som aldrig skulle gå med i en sekt där någon påstår sig vara Kristi brud. För att man är helt enkelt fostrad i att man tror inte på den typen av föreställningar. Men det skulle kunna vara ett teatersällskap eller en politisk rörelse istället för den gruppen människor. Utveckla gärna det. Men jag tänker att vi alla har ju såklart med oss verktygslådor från vår uppväxt. Vi har fått veta lite om hur vi ska orientera oss i världen när vi kliver ut där. Och jag tror inte att du, Christer, skulle ha blivit så skärmad av Åsa Waldaus teologi, hur skärmig hon än var. Och kanske inte jag heller. Men kanske är du. Kanske du, Joel. Något mer av en target. Därför att för att köpa vad Åsa Waldau säger om sig själv, så måste du faktiskt ha varit uppvuxen i ett sammanhang där du tar vissa trossatser för givna. Till exempel att Gud kan göra mirakel, under, att han kan hela människor, att han till och med kanske kan väcka människor från de döda. Mm. Att Gud gör nytt i vår tid, att det skapas ny teologi. Och allt det kom ju från pingströrelsen faktiskt. Så att innan vi skrattar åt hur kunde de i Knutby tro på att hon skulle bli vald av Jesus, så är det ju faktiskt inte så konstigt, därför att det finns enormt många kristna i världen som tror att Jesus har gått på vatten. Mm. Att Jesus är född genom jungfrufödsel. Och jag menar, det är väl egentligen bara en skala. Men du får gärna svara och bli irriterad på mig nu. Men för mig är det ju på något vis bara en skala av trossatser
som egentligen för oss som står utanför är orimliga redan från början? Ja, men jag tror det finns två saker jag skulle reflektera kring det här. Dels så finns det någonting som sker med, alltså, i en förmodern värld så lever man i en värld som är magisk, där det sker otroliga saker. De är av mytisk karaktär, de är av metaforisk karaktär, det finns en poetisk dimension av tillvaron. Det verkar, när vi tittar på väldigt många väldigt destruktiva sekter, som Scientology, många liksom, frikyrkliga urspårade sekter, antroposof och sådana saker, så ser vi att de dateras till 1800-talet och framåt. Det är inte så att det inte finns innan, men det verkar ske en hårdnad av ett mjukare poetiskt tänkande till ett väldigt rigid tänkande. Och ett väldigt mekaniskt tänkande. Gör så här, tro så här, så får du så här. Liksom. Så som man inte förhåller sig till världen på medeltiden och antiken. Därför skulle jag säga att det är inte, visst man kan alltid säga glidande skala, men jag skulle också säga att det är ett brott här mellan de klassiska trosatserna som också har, visst är de reella, men de har också en tydlig mytisk, metaforisk, poetisk karaktär och fungerar på ett lite annat sätt än det här som man ser i Knutby. Men sen måste jag också få säga någonting om det här. Skulle jag kunna vara target för Knutby-sekten? Vi hade ju, jag vet inte hur mycket vi har pratat om det här, men i princip en väldigt stor del av min ungdomsgrupp drog sig in i en väldigt, väldigt högkarismatisk form av kristendom när jag var 16-17 år. Och det var i princip alla mina vänner i Pingstkyrkan liksom åkte ut till ett speciellt ställe och var så. Och jag var djupt skeptisk och höll mig på avstånd. Jag gick på någon gudstjänst, satt längst bak, gick ut när det började bli liksom sådär lite, när det hettade upp lite mycket. Och det där jag funderade på, vad är det för fel på mig? Varför fick jag inte in i det där mer, medan andra gjorde? Och det där tycker jag, jag gick tillbaka när det här kom upp då med förra sommaren. Så min fru var i samma gäng, vi gick tillbaka till våra dagböcker, till brevväxlingar vi hade från den här tiden. Och skrev och så här. Och jag tror att det var några saker som räddade mig. Det var en nästan, du vet, jag skriver i något brev så här. Jag har de andra håller på med det här, skriver jag till henne. För hon var i USA då, så skrev jag. Men jag har ju en mer konservativ läggning. Så jag är skeptisk. Alltså det fanns en grundläggande skepticism mot den typen då. Sen tror jag det finns andra sekter som jag skulle kunna vara liksom attraherad av. Men det var så här. Om det är nytt, då är jag i grunden tveksam. Men Joel, då är det din verktygslåda, vill jag bara säga. Ja, men precis. Och för att plocka tillbaka bollen dit till din ursprungsfråga, så är det ju så att det finns en mängd sekter som du och jag med våra verktygslådor och kanske du med din då ändå skulle kunna verkligen fastna i. Och det är väl det som alltså, religiösa sekter blir otroligt potenta. Vi kanske kan prata mer om det sen. Men verktygen där är ju så jättestarka. Ja. Att sätta i händerna på en ledare som kan ta kontroll över människor. Men vi kan alla fastna i grupper när vi möter den typen av ledare. Men det behöver bäras av ett språk som vi kan ta till oss. Mm. Och det behöver ske i en period i livet när vi har en viss form av skörhet. Just det. Och då betyder inte det att vi är flummiga eller tokiga eller har en destruktiv läggning eller så. Utan det kan räcka med att vara unga. Det är en skör period enligt all psykologi som sysslar med detta. Från 19 till 25 är vi alla sköra och är möjliga offer för den här typen av relationer som slutar så här. En skilsmässa, att flytta till en annan stad, att byta vänner, att vara med om sjukdom eller att förlora en nära, det är då enligt psykologer som jobbar med detta sköra perioder. Så det handlar inte om att man ska vara på ett speciellt sätt, utan den typen av sköra perioder händer ju oss alla. Men Anna, när du säger så, det är ett stort statement, alla. Men då undrar jag så här, kan det inte vara så att vissa människor är utrustade med en verktygslåda som faktiskt förhindrar att man lockas till en karismatisk ledare oavsett om det är vilken sorts sektrörelse det är? Alltså att man har en stabil att man är stabil i anknytning till andra människor även när man går igenom ett skört ögonblick i livet, om man har det från grunden.
du är min förläggare, så du har läst boken, så du vet ju att jag förklarar det där i ett kapitel. Berätta då. Och då är det så de här. De har inte läst det. Nej, nej, jag skojar bara med dig. Men det här med anknytning som du nämner är väldigt intressant. Därför att det är ju en föreställning vi har, att om vi har en trygg anknytning med oss från våra föräldrar, då anknyter vi tryggt till människor vi möter i våra liv. Och om man intervjuar människor som har lämnat olika typer av sekter eller grupper som vi kallar för sekter, så är det uppenbart att de är väldigt olika. Jag har intervjuat människor från Scientologerna, Hare Krishna, Knutby, Philadelphia, Livets Ord, alla möjliga grupper. Där finns allt. Där finns det människor som är uppvuxna i destruktiva föräldrarrelationer, som är uppvuxna med föräldrar som har varit hotande och skrämmande. Men det finns också jättemånga som är uppvuxna i väldigt trygga hem, välvaggade, helt normala barn. Och Alexandra Steiner, som är psykolog, förklarar i min bok hur detta går till. Och det handlar ju om att vår grundanknytning slås sönder i mötet med den här typen av ledare. Det handlar inte om vilka vi är. Så jag vidhåller detta, fast jag vet att det är något av en läskig utsaga kanske, eller den är kontroversiell på något sätt. Men jag vidhåller att vi ska inte fråga vem som ska fastna, kan fastna, utan vi ska fråga när. När i livet skulle jag kunna fastna? Och när vi ser detta framför oss, så vill jag säga till dig, Christer, det är ju inte bara karismatiska ledare som blåser hatten av alla de möter, utan det är ju, detta kommer i så enormt många olika typer av förpackningar. Så att en människa som går in i ett sånt här sammanhang vet aldrig att den går in i en sekt. Det är aldrig en sekt, utan det är ett underbart sammanhang där man känner sig levande och lycklig, och där man har kommit rätt, och där man blir älskad på riktigt. Det är inte riktigt bara karriären. Helge Fossmo kanske inte var ett skärmtroll direkt, men han hade ändå... Det där är också inte, för en del har ju uppfattat honom så, just som ett skärmtroll faktiskt. Men, Jo, han var det, säger ni. Okay. Men, jo, men jag tror nog att han var rätt charmig. Men det är också intressant, därför att när man intervjuar alla om deras första möte med Åsa Waldau, så är det ju så att i de miljöer där hon fiskade hem ungdomarna som flyttade sen till Knutby, så är det ju inte alla på de bibelskolorna i de församlingarna som har gillat henne, utan det är tydligt att det delar skolklasser, det delar församlingar. Precis. Och ungdomsgrupper. En del faller handlöst och känner att det här är den underbaraste människa jag har mött, jag vill vara henne nära. Och en del känner, hon är skitjobbig och pratar jättemycket och är stor på sig själv, och det här orkar jag inte med. Så det är liksom en fråga. Du faller för någon, jag för en annan och du för en tredje. Ja, och jag tror att alltså, en sak som man kan relatera till, det är ju den här, det kan ske en långsam nedbrytning av en i vissa relationer. Om man har varit utsatt för mobbing, om man har varit i en destruktiv parrelation, som är något du skriver om, så jag tycker en väldigt bra jämförelse där. Men det här liksom, det långsamma tvivlet på sig själv, som ju inte går från en dag till en annan, utan som är någonting som man liksom mer och mer börja tvivla på sina minnen och sådär. Och den typen av ledare har jag också mött. Alltså där man känner så här att... Ofta går det till så här, de ljuger inte rakt ut, de vrider sanningen lite. Och i början så har man lite, men vi minns kanske lite olika och sådär. Men och sen efter ett tag så börjar du tvivla på dina egna minnen. Alltså, var det så där vi sa? Var det så där gick till? Och sen om du liksom... Och där blir det någon slags vägskäl, att antingen går man in i den här liksom manipulatörens världsbild och bryter ner sina egna liksom minnen och förståelse av vad som hänt, eller så säger du, vänta här nu, det stämmer faktiskt inte, det var så här, och du måste se till att du bekräftar runt om, du var också med, eller hur, visst gick det till så här och så. Det där är så intressant att du säger det, för att jag tänker direkt på en person som många känner till från min tidigare yrkesliv när jag var i IT-branschen, nämligen Steve Jobs. Uh-huh. Många som jobbade för honom sa ju att han hade en förmåga till, jag tror de kallar det för reality distortion, förvrängning, verklighetsförvrängning, som ju var oerhört insugande och också läskigt. Det fanns lite sektvibbar där kanske. Och det börjar ju med en enorm kärlek. Det är alltid. Det börjar med en kärleks, det jag kallar för kärleksbombning då. Det börjar med att du känner dig genuint älskad, och när den kärleken har slagit rot i dig, när du verkligen litar på den kärleken, det är då verkligheten börjar förändras. Det är också då du plötsligt börjar få kritik, och den kritik som kommer då, den är till en början alltid rimlig.
Det handlar kanske om att du pratar lite högt eller skrattar för mycket eller verkar lite flörtig där. Det behöver du inte, alltså det är saker som du kan lätt ta till dig och känna att men så där vill inte jag vara. Och kritiken kommer från en kärleksfull källa. Men sakta, sakta så vrids den upp. Det vrids åt. Är det sektledarens intention? Alltså finns det en plan? Eller är det bara något som sker naturligt i den här manipulationen? Eller tänker den här, om 10 år då ska vi vara... För det är ju det här långsamma processen. Alltså vad är din tanke och erfarenhet? Vad har du sett och mött och läst det där, till där? Ja, men det där var ju något som drev mig. Jag kände att jag måste få veta det. Jag beskriver också en personlig erfarenhet i boken. Jag hade ett stort behov av att försöka förstå om det fanns en plan med det jag hade varit med om och det jag mötte andra som de hade varit med om. Idag så är mitt svar på den frågan att det finns ingen plan. Och för att citera Håkan Järvo då, som är en av de psykologer som medverkar i min bok, så ser det snarare som han att de är rovdjur. Det är en annan sorts djur som beter sig på ett annat sätt. Precis som alla oss så vill de ha makt och kärlek och uppmärksamhet och sex och pengar och så. Det vill vi också. Men vi har, de flesta av oss, empati. Och det begränsar oss i hur vi beter oss när vi uppnår de här sakerna. Det som är gemensamt för de sektledare som vi kan studera idag är att de inte tycks ha det. Utan de tar allt detta. Och när de älskar en människa, då gör de det på det här sättet. När Åsa Waldau bildar en grupp så blir det på det här sättet. Så hon har ingen uttänkt plan, utan det är så här hon är. Det är så här hon lever. Det är så här hon möter människor. Och det beror ju då på hennes grundanknytning och vem hon är. Men Anna, du vidrör en sak här som jag vill borra lite mer i. Som jag tycker är, det som är så unikt med den här boken är ju att du faktiskt relaterar den här sektpsykologin till dysfunktionella kärleksrelationer. För att du har sprängt in texter mellan kapitlen, jag vet inte om någon av er hunnit titta i boken, där du berättar om din egen personliga erfarenhet av en dysfunktionell kärleksrelation, och så tittar du på likheter med sektrelationer. Det är därför den här boken är så väldigt mycket mer allmängiltig än bara för de som intresserar sig för sekter, så att säga. Berätta mer om detta. Vad är det för likheter du ser från din egen personliga erfarenhet? Jag vet att det kanske är jobbigt, men du har skrivit om det. Så ja, jag får get it out. Ja, jag får stå för detta. Det är ju en väldig process att få det ur sig. Först att se det, och sen får det ur sig, och sen skriva det. Men när man väl har sett det, eller fått på sig de glasögonen, så kan man också känna en skyldighet att visa på likheterna. När medlemmarna i Knutby Philadelphia och andra före detta medlemmar som jag har intervjuat från diverse olika sekter under åren berättade om hur det såg ut, den där resan de hade gjort för att hamna där de hamnade, så kände jag igen det. Jag kände liksom igen det på något djupt plan i min kropp. Det där som då var kärleksbombningen. Jag har också blivit kärleksbombad. Jag har också känt att jag har hittat hem och kommit rätt och blivit älskad på ett otroligt starkt och på det sätt man vill bli älskad liksom. Jag har varit med om hårdheten som sen smög sig in och kasten mellan värme och kyla. Jag har varit med om att börja lägga ansvaret för det på mig själv och tvivla på vad jag har sagt och gjort för att vi skulle komma dit, och framförallt grubblat timmatal på hur jag ska komma tillbaka till värmen igen. Och det som är den situation som framförallt gjorde att jag förstod var ju när de beskriver om hur det är att fly från och till samma person. Just. Det är den person som sårar dig mest och som gör dig mest ledsen och rädd, är samma person som är den enda som kan trösta dig och göra dig lugn igen och hel igen. Och det är en oerhörd fälla att hamna i. Och det vet alla barn som är uppvuxna med en destruktiv föräldrarrelation, och det vet alla kvinnor och män som har levt i destruktiva relationer, och det vet alla sektmedlemmar också. Att det är liksom... det är en fälla. Det går inte att komma ur det. Man blir fast. Men, alltså det finns ju någonting i det här som du beskriver, att det som är liksom sektens mekanismer, de dysfunktionella sakerna, det är i kärleksrelationer. Det finns i den kristna vägledningstraditionen, så säger man ju så här att det som djupast sett existerar i verkligheten, det är ljus. I den mån det blir mörkt, så är det ljusa som har blivit förvridet. Det goda som har perverterat till det onda.
Och det tycker jag man kan se tydligt i det du berättar här, att så här, i grund och botten är det ju liksom bra saker. Vi vill bli älskade, vi vill bli sedda. Och om man tar den politiska ledaren, den politiska sekterismen, vi vill samlas för att förändra samhället till något bättre. Vi vill tro på en bättre framtid. Vi vill liksom i allt det här, man vill frälsa världen, man vill råda bod på nöd och elände i knut på så här. Och då tänker jag så här, hur kommer vi till rätta med de destruktiva förvridningarna utan att helt lägga band på det goda? För jag kan se framför mig en värld där vi säger så här, vad farligt det är med passionerna, ja. Vad farligt det är med det här. Jag ska leva ett svalt och tillbakalutat liv. Jag ska knappt våga älska, jag ska verkligen inte våga tro på någon politiker, jag ska verkligen inte våga tro på en förändring av någonting. Så här. Kan du känna den? Absolut. Ja. Helena Löfgren, som också är med i boken, som är psykoterapeut och jobbar med sektavhoppare, hon säger så här, bara den som inte kan känna stor passion, längta efter innerlig kärlek och längtan efter att vara i nära relation med andra människor, går säker. Just det. Det är oerhört deppigt att tänka på. Ja. Jag tänker precis som du, att det här människorna, de unga som kom till Knutby, och det jag längtade efter när jag gick in i min relation, och det som alla politiska sekter handlade om på 70-talet, det är enormt stora liksom, idéer om vad livet ska vara. Mm. Och det är också de människorna som framförallt fastnar här. Det är människor som har stora förväntningar på kärlek, människor som är modiga och vill att det ska hända något. Det är inte människor som älskar grå vardag, utan det är ju handlingskraftiga människor som vill vara med och förändra världen. Och det är väl därför som det vill vi inte förlora. Nej. Så det är två saker vi måste tänka på där som ställer till det nu. Det ena är att vi måste fortsätta våga nära relationer och att bilda grupper kring stora fina saker. Men sen måste vi lära oss det här. Just vi måste lära oss de här mekanismerna. När Jim Jones, den amerikanska pastorn som startade församlingen People's Temple, som sen slutade med ett av världens största masssjälvmord, där 900 människor tog sitt liv. Hans församling var ju en fantastisk församling från början. Han var den första som blandade svarta och vita till gudstjänst. Han var den första som sa att kyrkan måste ut på gatorna i en gammal tradition. Vi måste förnya det löftet till de fattiga. Vi måste ut och predika liksom, och ge mat och engagera oss. Det slutade med att han våldtog både män och kvinnor i sin församling och lurade dem på allt, och till sist fick de att ta sina liv. Så vi måste, för att våga vara det Jim Jones var från början, för att våga vara förälskad och passionerad, för att våga vara ung och kristen och liksom tro på gemenskapen i det, så måste vi lära oss. Ja. Vi måste känna igen de här varningstecknen. Vi måste liksom i magen eller i huvudet, jag vet inte. Vi måste så här plantera all den här kunskapen nu när vi äntligen börjar få syn på det. Mm. Så att vi reglerar oss själva eller stoppar. Det jag kan tycka är att man kan se, alltså det finns ju några saker som är så som är liksom grundläggande och som man borde liksom, det finns dels strukturfrågor, alltså det här vikten av transparens, vikten av att inte någon församling eller någon grupp isolerar sig, det här när man sluter sig från sina familjemedlemmar som gör i Knutby, eller när en församling isolerar sig från ett större. Det har alltid liksom funnits de här liksom kontrollmekanismerna har alltid funnits inbyggda i åtminstone i kristendomen från början, och erbjuder ett visst skydd. Men sen så är det ju också, som är slutdelen i din bok, det här med det personliga ansvaret. Och jag som kommer i pingströrelsen, det har ju funnits en dragning mellan en väldigt stark auktoritär liksom pastorn som har anden och som uttolkar och som säger då, men också en idé om att alla kan läsa Bibeln, alla kan ha anden, alla, Gud kan tala till, alltså det här allmänna prästadömet som vi säger, och det starka liksom pastorsväldet, och där spänner, och där kan jag se verkligen hur det ibland blir att vissa både genom historien och men även idag i någon slags idé om att pastorn är experten och han kan teologin och vi får lämna det till honom, vi får lita på honom och sådär. Att man abdikerar från sitt personliga ansvar som man måste ta för sin trostolkning och för sin församlingsutveckling och sådana saker. Hur tänker du om det?
Jag tänker det första man måste göra i ett samfund där man tillhandahåller verktyg som kan vara farliga i händerna på en sån här person. Mm. Pingströrelsen är inte ansvarig för att Åsa Valda och Helge Fossmo var som de var. Men de är ansvariga för de verktyg de satte i händerna. Karismatiken är ett oerhört kraftfullt verktyg. Det krävs inte karismatik, som vi har varit inne på tidigare, för att man ska kunna skapa en sån här stark sekt. Men karismatik är ett exempel på ett väldigt, väldigt starkt verktyg. Andra verktyg kan vara till exempel inom yogagrupper, som jag hör mycket om just nu, där människor, det handlar om det fysiska, att smärtan handlar om att du inte är tillräckligt stark, eller att du har bindningar eller låsningar, du måste göra det av med, att du måste äta mindre, att du måste klippa av ditt hår. Att man kan gå på kroppen, det är också ett väldigt starkt verktyg. Och då måste man som rörelse, om man har ett yogainstitut eller om man är en del av den rörelsen, så måste man titta på, vad har vi för verktyg som kan bli väldigt destruktiva i händerna på en sån här personlighetsprofil? Och pingströrelsen har ett stort ansvar för sina ungdomsledare framförallt, därför att som sagt, alla unga är sköra och öppna för den här typen av auktoriteter. Så om du har en ungdomspastor som får ungdomarna att tindra, som får ungdomarna att hoppa högt och höja händerna mot taket, då har du ett ansvar att prata om det. Vi kan liksom inte låtsas att inte det händer där på de här ungdomsmötena, utan vi måste prata om det. Joel, hur tycker du att pingströrelsen i Sverige har hanterat Knutby, så att säga? Får jag reflektera till den första frågan där också, för det leder över till det. Alltså jag tror att det talas ibland i näringsliv och politik att det är ett problem att så här, det som vi premierar i ledarskap är också egenskaper som korrelerar med typ narcissism och maktmänniskoegenskaper. Att man ska vara hård och kall och exekutiv och karismatisk och sådär. Och den här uppgörelsen tror jag att Pingst verkligen måste göra. Att så här, det man premierar hos en pastor, att det ska vara inspirerande, visionär, kunna liksom ta församlingen med storm, peka ut riktningen framåt, vara tydlig. Sådana egenskaper behöver inte alltid, men det finns en högre korrelation med narcissism och sådana här riktigt destruktiva som gör att man kan leda församlingen i sådana här riktningar. Och det har man inte, den liksom principiella reflektionen saknar jag. Att man ser liksom att men vi behöver någon som kan inspirera ungdomarna. Och man ser inte att det skulle också kunna vara någon som kan manipulera dem. Och i den här liksom att verkligen låta Knutby bli en lärerfarenhet, inte bara för pastorer och föreståndare. Pingströrelsen blir väldigt lätt så här pastorernas rörelse. Man kan säga så här, vi har pratat jättemycket om Knutby för att de har gjort det på sina pastorsveckor då. Det blir inte det, liksom, det måste verkligen vara någonting man talar om i rörelsen och våga liksom lära sig av, inte se det som någonting skamfyllt på det sättet, utan någonting som är okej, det här hände, vi gjorde fel, och det sättet vi så att säga gör bot för det, det är genom att fundera på vad kan vi lära av detta. Men upplever, alltså, i alla fall den bild jag har fått är att Pingstkyrkan ganska tydligt har tagit avstånd och sagt att att tro att man är Kristi brud, det är ju liksom tossigt och sådär. Det där är ju fullständigt orimligt. Och för en icke-religiös som jag, så är det, jag menar, att tro att Jesus fysiskt återuppstod från de döda är ju marginellt mindre tossigt. Ja, precis. Jag förstår. Men jag tror att man Pingströrelsen har i sin argumentation gömt sig lite bakom sociologin. Alltså det här, sekterism har sociala och psykologiska mekanismer och bör framförallt förstås så. Men det är bara en del av sanningen. Den andra delen är det här som du sa inledningsvis, alltså hur det tar sig uttryck. Det beror på vad man kan hämta näring ifrån, vad man kan använda för redskap och så. Och liksom så här, elden kan användas för att värma och bränna ner och sådana saker. Och då måste du skärskåda de redskap du tillhandahåller till manipulatörer och narcissister och maktmänniskor. Ja. Och här är ju karismatiken absolut ett sånt. Viss form av bibelbruk, bibelanvändning hör också dit då. Där man måste säga, så här kan det här missbrukas åtminstone. Hur gör vi för att det inte sker?
Mm. Vad har vi för liksom, ja, hur agerar vi i det? Det är att ta ansvar för en sån här sak, tänker jag. Jag skulle bara vilja säga att läraren, återigen, har väldigt lite med utvecklingen i Knutby. Det är inte olagligt eller kanske ens särskilt farligt på något sätt egentligen att tro att Åsa Waldau ska gifta sig med Jesus. Om man gör det i en snäll liten studiecirkel som mår bra av att tänka så, där alla är snälla mot varandra och dessutom gör en massa gott på den ort där man bor, så behöver liksom inte det vara ett problem. Det är inte det vi är ute efter här. Det handlar väldigt lite om religion, men vi ska lära oss av Knutby att religion är ett väldigt potent maktmedel över människor. Men du, en annan sak, Anna, som jag inte vill, eller som inte vill att vi inte ska hinna med. Du har ju ett annat ganska unikt material i boken också, nämligen att du intervjuar barnen i Knutby. Du intervjuar faktiskt ordentligt de barn, eller en del av de barn som växte upp i den här kontexten, inklusive Åsa Waldaus barn, som ju väldigt berättar väldigt frispråkigt, så att säga, om hur det här var. Berätta lite om det, helt enkelt. Vad kommer fram där när du talar med barnen? De har ju sina individuella historier, såklart. De har ju visat ett stort mod att våga prata, och att göra det öppet är ju också, återigen, ger oss en fantastisk inblick i hur en religiös världsbild som är väldigt hård och dogmatisk kan påverka ett litet barn. Och det är väl det som har varit det viktigaste för mig där, att vi har ju implicerat barnperspektivet på det mesta i vår tid. Och barnkonventionen är sedan ett år tillbaka svensk lag. Men där står det ju faktiskt att barn har rätt till religionsfrihet. Och barn har rätt till frihet från religion. Och barnen i Knutby, Philadelphia, är ju ett exempel på barn som inte har haft det. Därför att det går inte att lämna där. Det går inte att ifrågasätta. Det går inte att tänka annorlunda. Och det de bär med sig ju, som de delar med väldigt många barn från andra religiösa samfund och sammanhang, är ju en helveteskräck. En skräck för att vara syndig och inte duga för Jesus när Jesus kommer tillbaka. Och det, tänker jag, är ytterligare en sån här sak som vi kanske har pratat alldeles för lite om. Hur är det att växa upp inom Jehovas vittnen, till exempel, och veta att Harmageddon kommer att komma precis när som helst? Och eftersom jag tog det där suddgummit av min kompis förra veckan, så kommer jag ju brinna när mina föräldrar går till paradiset. Den typen av föreställningar möter jag hos väldigt många barn jag intervjuar. Och jag är jättetacksam för att barnen i Knutby, Philadelphia, så öppenhjärtligt berättar om den här rädslan för Jesus snara återkomst och så. Men det handlar inte bara om dem. Det handlar om väldigt många barn som inte har ett språk för ens att i sina familjer säga nej, stopp. Därför att då är de själva bärare av den synd och skam som kommer leda till att de brinner i helvetet. Ja, men det här är ju, det här finns ju också grader, men jag tror att när vi pratar inledningsvis vad som drar den till en sekt, så tror jag att det kan finnas en frestelse inom frikyrkligheten, för frikyrkligheten är en rörelse som har en väldigt stark tilltro till individen och individens, liksom, att individen kan förändras och transformeras och fullkomnas på olika sätt och så. Och i det där finns det också ibland drag av perfektionism som det är väldigt svårt att balansera och man måste vara väldigt försiktig, tror jag, just i hur man hanterar väldigt unga här, för de har redan ofta sådana tendenser till osäkerhet, överdriven självkritik, vissa personlighetstyper. Det märker man också, de här barnen, vissa går ju helt liksom, nästan oberörda igenom, inte helt oberörda, såklart, men det slår verkligen olika på vissa att befinna sig i sådana här miljöer. Och det tror jag, när jag ser på min egen biografi, att ha en slags, ibland är man paradoxalt nog, som jag är pastorsbarn, lite mer skyddad. För man har en grundbekräftelse väldigt nära ifrån. Sådär, men du är okej, och den som säger det är inte bara mina kärleksfulla föräldrar, utan de råkar också vara pastorer. Då. Så jag behöver inte gå med det tvivlet. Det finns inte det hålet att fylla. Och det kanske gjorde att jag var lite mer resilient i, den här, i det här mötet. Medan andra som kanske har en väldigt sådär, ja, men söker
på något sätt efter det här att kunna nå den här, nå över ribban äntligen, bli godkända och så, blir mer benägna att dras in i en karismatisk ledares kraftfält som lovar dem det här genombrottet på olika sätt. Jag tänker att det här, i alla gemenskaper som har väldigt starka normer så kan du ju passera, jag vet inte om ni har sett den här om Waldorfskolan. Där är det en journalist som om och om igen frågar, varför märkte inte jag hur dåligt mina kompisar mådde? Mm. Därför att han passerade normen. Han var stark och glad och kunde svänga den där gungan och han var ett A-barn. Alla var nöjda med honom. Han har alltså inte sett penalismen. Han har inte upplevt att han är ett förlorat barn så att säga, utan han är ett utvalt barn. Mm. Och så är det såklart i Knutby Philadelphia också, att det finns barn där som så att säga har bekräftat normen om att vara gudfruktiga och så. Och så finns det de som inte har gjort det. Och det man kan se då, det är ju att alla barn som har en sexuellt avvikande läggning, så att de bryter mot de förväntningarna i församlingen. Det vill säga att de kanske inte är heterosexuella, de kanske inte älskar att sjunga i kör, de kanske inte är så där snygg som man ska vara i pingströrelsen och sådär. Då hamnar de barnen, och det här kan skilja syskon åt. Mm. Att ett syskon kan vara liksom uppvuxen inom livets ord och känna att det var väl ingen fara, medan ens bror kan uppleva att det var förskräckligt, därför att jag kände alltid att jag inte dög, vilket måste betyda att Gud inte älskar mig lika mycket som de andra. Mm. Så det är liksom otroligt delikat materia, och jag vill bara säga att jag tycker att vi har pratat för lite om det, och jag hoppas att vi kommer att prata mycket mer om just barnperspektivet och religion framöver. Mm. Mm. Och får du berätta någonting om ditt nästa projekt? Jag gör då en tv-serie om det. Jag visste inte om det var hemligt fortfarande, men du gör en tv-serie lite, men det kommer en tv-serie om det. Men det är väldigt skrämmande att höra barn berätta, om de så är muslimer eller om de är Jehovas vittnen eller scientologer eller har vuxit upp i Knutby eller var i vanliga pingstförsamlingar, att de berättar om de här sakerna, och det är så väldigt, väldigt likt. Mm. Om helvetets värme som de vet ska drabba dem, och det ska få huden att krylla upp sig, och alla de här tankarna de har på nätterna om demonerna som har satt sig i deras kroppar och sådär. Det är väldigt, väldigt likt oavsett religion. Så att, men att jag funderar så mycket på det beror ju på de här barnen som var med i Knutby. Så alla barn som vågar berätta kan ju lära oss jättemycket om det här. Hörrni, vi ska avrunda. Ni finns där nere i tältet och du signerar din bok, och även du signerar din bok som inte har kommit än egentligen, va? Nej, men den kommer imorgon. Kvällstidningsteologi. Precis. Så stort tack för att ni var med, och tack för att ni lyssnade och tittade. Tack ska ni ha.